Titta på Dovier. Dovier. Rönnqvist tillbaks på Dovier som försöker med en trepoängare och den sitter. Så trepoängsförsök. Kamp om bollen som Dovier vinner. Dovier. Stark i de här lägena Dovier och det märks. Kvist. Rönnqvist på Dovier som kliver in hårt i det läget. Dovier. Dovier. Ja, titta. Han får med sig hela försvaret i det läget. Denseljort missar med på returen. Dovier gånger två. Ja, det går riktigt snabbt där.